Eller Tessan. Nu är jag lite osäker här. Hur stavas det? Sluta. Och en oseriös kortfilm. Oj då. Så ja. En oseriös kortfilm. Eller. Ja, goda nyheter. Vi ska åka på en kryssning i Medelhavet. Va? Och vi ska flyga. Och du ska åka till din kusin hela lovet. Nej. Nej. Jag vill inte. Du måste. Nej. Du måste! Maraka bum bum, la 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 bum bum, la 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 la. Kom igen allihopa! Maraka bum bum, maraka bum bum, la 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 la. Det kommer få så trevligt. Vi ses efter lovet. Okej, du kan inte regeln, Kutte. Den första är... När du är glad så väntar du araka bum, du vet. Ja. Och sen, ifall du ska pruta, gör det garderoben. Ja. Och sen, den gyllene regeln. Movie time är varannan halvtimme. Absolut! Araka bum, bum, araka bum, bum! Det kommer vara ett superlov! Det kommer bli det värsta lovet någonsin. Muffins kusina. Muffins! Kommer snart på YouTube.